Georgie, var någonstans på bilen ska vi sätta den här? Frågan är snarare, var är bilen? Va? Jag sa åt killen att behålla allt han hittade inne i bilen. Han behöll hela bilen! Okej, vi har snackat ihop oss om att samarbeta. Vad ska vi göra? Hitta mammas stulna bil! Wow, vad fort allt blev värre. Har ni tappat bort mammas bil? Hur då? Den är inte borttappad, den är stulen. Såklart han vill ha betalt i förskott. Han behövde dem säkert till bensin. Vad? Nu lugnar vi ner oss. Han verkade vara schysst. Det finns nog en förklaring. Vi ringer honom. Men jag har inte kvar numret. Jag kastade lappen. Vad var det för företag? Inget företag. Det var bara han. Men vad hittade du honom då? Han måste ju ha referenser, kontakter. Det är inte som om du hittade honom på anslagstavlan i pappas butik. Är du galen? Louis och Biset är ju lappar där. Jag kan inte vänta till Thanksgiving. Jag måste klia mig i baken nu. Killar, det här är ett väldigt viktigt avsnitt. Lady Heatherton ska just dricka te med prästen. Era skrik förstör stämningen. Jag skulle verkligen vilja skrika det här, men vi måste hitta numret. Anslagstavlan i butiken, hur tänkte jag där? Var inte ledsen, Harley. Vi har fått många bra kunder genom den här tavlan. Jag åt en gammal kycklingvinge. Eller en kakbit. Oavsett hade den behövt lite sås. Det här är inte bra. Vår morsdagpresent var dålig. Att få bilen stulen, mycket, mycket värre. Mina vänner säger att det är värsta nybörjargrejen att ge bilnyckeln till en främling. De säger också att mitt nya läppglans är otroligt. Han såg så ordentlig ut. Inga är i ansiktet, inga ormtatueringar, ingen fotboja. Den som inte är med sin mamma på mors dag kan ju lätt stjäla en bil. Varför fattar vi inte det? Jag hittade det! Sirapsäpplet mamma tog från mig förra veckan. Kan jag äta det? Tror inte det. Jag försöker stötta det här, men vi kommer aldrig hitta bilen. Det här är ett jätteproblem. Och hur stöttande var det där? Skyll inte på henne. Du är uppfinnarflickan. Du borde ha koll på det här. Hon har rätt. Jag är uppfinnarflickan. Det är min superkraft. Och jag måste uppfinna ett sätt att använda mina syskons mesiga krafter för att lösa det här brottet. För tillsammans kan vi bli ett fantastiskt team. Den som lever genom sina skärmar. SMS-flickan. Jag har lagt ut en efterlysning av bilen på alla sociala medier. Jag har informerat Taylor Nation också. Gänget måste få veta. Harleys klantiga trendar. Trendar! Den som ägnar sig åt att titta på. För mesta från bänken. Observatören. Skurken var 1,80 och en halv. Hade ett månformat födelsemärke på halsen. Och luktade mandel. Den som har klottrat sig från ett A till ett C i alla ämnen. Den mänskliga pennan. Spelar roll vad han luktade. Hur såg ögonen ut? De som har lekt ring och spring på alla hus i området. Dingdongarna. Vi vill bara veta om du har sett något misstänksamt, fru Davis. Och om du vill bjuda oss på kakor, då är det din ensak. Den som äter ett ruttet äpple trots sin brors råd. Avfallstiden. Jag vet. Till och med i min fantasi gör hon precis som hon vill. Och sist men inte minst, den som tänkt ut hela planen om att få tillbaka mammas bil. Uppfinnar flickan. Ja, Amerika. Familjen Diaz hade allt vi behövde för att ställa biltjuven inför rätta. Men mest av allt behövde vi varandra. Precis som i alla superhjälteteam är hela familjen Diaz bättre än summan av delarna. Se Harley i mitten på Disney Channel.